nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen bara vänt i påsken. Det var inte sant, och det var inte sant, för däremellan kommer rea. På juldagen klockan 8 börjar Mediamarkts mäktiga mellandagsrea med tusentals produkter till galet låga priser. Välkommen!